Ja, Felix, det började ju bra i matchen. Ja. Tre raka mål och ett ass. Yes. Vad säger du själv? Nej, det kändes bra. Vi rullar på bra. Tycker alla kedjorna spelar bra. Vi spelar enkelt framförallt. Tror det gör mycket. Vi tänker inte så mycket, utan vi går rakt på mål och så trillar bollarna in. Men det är tur nu. En annan gång ser någon annan som gör målen. Ja, men ni gjorde faktiskt en riktigt bra första period och även en annan period. Ja, jo, men vi spelar bra där. Synd att vi tappade sen, men det är något som vi får jobba på sen. Ja, bollen gick faktiskt som på snöre där i ett tag. Ja, det gjorde det. Jag och Linus och Gnebner hittade varandra bra, så det är skönt att det funkar. Jag trodde faktiskt att det skulle rinna iväg mycket mer, men ni kom in i tredje perioden och började inte spela till varandra. Nej, jag vet inte riktigt vad det är som händer om vi slappnar av eller vad det är, men det går inte att göra innebandy. Då går det snabbt och de får in fyra snabba och sen så är det nerv igen, så det är något vi får jobba på. Vilken dramatik, det blir fint. Ja, vi räddade oss för ett par idioträddningar av Simon och så täcker väl Adam något skott som är öppet mål. Så ja, men det var skönt att vi vinner ändå, det är det som räknas. Till och med jag blev nervös och fastnade i stolpen där på läktaren. Och jag vet inte om jag fick med den här räddningen som Adam gjorde och även målvakten. Han gjorde också några otroliga räddningar här i slutet. Ja, nej, jag var så lite nervös, så är det. Men det är skönt. Ja, jag får gratulera dig, Felix. Ja, tack så mycket. Tack.